Under februari månad så investerade jag hela 83 194 kronor i 4 aktier och 8 fonder. För dig som inte vet så sålde jag ju aktier för drygt 80 000 kronor under januari. Där hade jag kvar en hel del pengar som jag behövde sätta i arbete, alltså investera dem. Som medlem så får du ju reda på de här transaktionerna, alltså köpen och säljen i realtid. Om du vill veta mer om medlemskap så kan du läsa det här under videon. I den här videon så kommer jag gå igenom hur mina aktier och fonder har gått på Avanza under februari månad, vilka aktier och fonder som jag investerade i och exakt hur mycket pengar det var. Hallå! Hallå där! Hur har det gått för er i månaden då? Ja, vill du ta den eller? Jag kan ta den. Jag kollar så länge. Det har väl gått uppåt liksom. Det är Mats ju. Får jag bara fråga, vad heter du? Mats. Nej men det har gått uppåt försiktigt. Jag säger att jag sålde strax över 30% av mitt innehav för att lägga i räntebärande bara. Oj. För ifall det kommer en dipp liksom så har jag safeat. Slog du index? För 2022. Nej, jag tänker februari. Det är lite kortsiktigare så. Man ser ju inte skit. Om jag kollar på jag har privat på Handelsbanken, då ser jag ju bara all time värdeutveckling. Ja, det säger ju ingenting om februari givetvis. Nej. Inte ens om det här året, vi har haft det i flera år. Så jag vet inte. Nej. Upp 5000% helt enkelt. All time. Ja. Det ser mörkt ut. Kan man få så här mitt februari? Ja, om du går in på Avanza. PV. Ajabaja. Ja, min månad. Yes! Totala värde ökade med kronor. Okej. Med kronor? Nej. Eller, nej jag slog inte index. Du slår inte index? Nej, jag backade. Ja, jag kan säga att jag är minus 1,9% senaste månaden. Så. Aj. Jaha, det är dåligt. Vad är index då? Index var upp en... 1,28 läser jag här. Ja. Det innebär att räntan räddade mig. Minus 1,74 bara. Men jag är ändå plus 3 månader eller 6%. Det är väl okej? Ja. Det är ju sjukt bra. Sjukt bra. Är det Biko som har dragit upp eller? Det vet jag inte. Yay, jag är plus 5% senaste månaden men jag är minus 90% senaste. Så är det. Skål. Skål! Danke. Ja, det ser fan inte bra ut. Ser det inte bra ut? 3 månader minus 11%. Wow. En månad minus 21%. Wow. Ett år minus 34%. Abo! 3 år minus 71%. Åh nej! Så hur gick ditt februari? Visa min månad. Ditt totala värde ökade med 12 351 kronor. Insättningar uppgick till 7 000 kronor, utveckling 5 000 kronor och utdelningar 221 kronor. Jämför vi det med månaden innan så var det betydligt sämre, där jag ökade nästan 50 000 kronor. Men fortfarande plus, vilket är sjukt nice att se. Det har ju varit många röda månader senaste året. Så här gick det för dig jämfört med snittet på Avanza. Plus 0,48%. Avanzianens snitt gick minus 0,66%. Oj, så där gick ju bättre än snittet, vilket är kul. Men OMXS30, alltså börsen, gick ju plus 1,3%. Så där laggade jag efter lite grann, ja. Men tittar vi på vilka aktier som har gått bäst under månaden så ser vi att Waystream gick plus 9,970, Evolution plus 8,400 kronor och Saveland plus 4,000 kronor. Gött! På minussidan däremot så ser vi Castellum om minus 7,500 kronor, Hexatronic minus 6,500 kronor och Cibus minus 5,700 kronor. Och som alltid gick det upp och ner under månaden. Vi ser att den 2 februari så var det ju ordentlig hybris som jag sa, plus 46 000 kronor den dagen, och 10 februari gick det minus 25 000 kronor. Niklas lilla översikt här, ja. Positiv februari månad trots förnyad ränteoro då.
Ja, som vi såg där den 2 februari så var det ju så att börsen gick upp ganska mycket för att man tänkte kanske att inflationen ska mattas av lite grann, och det gav ju då mer optimism kring börsen. Men kort därefter så nej, då blev det en liten rekyl ner istället. Så att det fick vi ju, vad ska man säga, äta upp sen. En sak som jag tycker är intressant här, det är att fondspararna där då favoriserade globalfonder. Att så många köper globalfonder misstänker jag har att göra med att de gick väldigt bra under förra året. Men det är ju stort påverkat utav att dollarn gick väldigt bra också. Så det är bra att tänka på det, att bara för att globalfonder har gått bra så betyder inte det att de kommer gå bra framöver. I Sverige så har vi ju en väldigt låg krona nu jämfört med dollarn, vilket egentligen bör vara intressant för utländska investerare. Så framöver kan det ju kanske vara så att vi ser utländska investerare komma in och investera mer i Sverige. Hur agerade Avanzianerna under februari? Jo, vi ser att de köpte Avanza Global, Avanza Zero, Spiltan Aktiefond Investmentbolag, Länsförsäkringar Globala Index och Avanza Disruptive Innovation by ARK, den där nya fonden. Om du vill veta mer om den fonden så skriv gärna här nedanför så kanske vi ska göra en video om den. Aktier som folk köpte var Handelsbanken, SSAB, Nordea, Peab och Hexatronic. Så total översikt här då, plus 12 351 kronor och utveckling i procent 0,48%. Bästa aktien var Waystream. Hur gick det för dig under månaden? Skriv jättegärna det i en kommentar här nedanför. Vilka aktier som gick bäst, sämst, om du har köpt eller sålt någonting. Nu hoppar vi in på vad jag har köpt och sålt under månaden. Ja, som sagt, under februari månad så hade jag en hel del pengar som behövde investeras. Tack vare då att jag sålde en hel del månaden innan. Det var inte bara börsen som fick hybris den 2 februari utan det fick också jag med. Det var ju faktiskt till störst del då som jag faktiskt investerade. Så det var mycket av pengarna som jag slängde in den dagen. Om vi börjar med fonderna som jag har investerat i under februari månad, så är det i storleksordningen Avanza Sverige 1933 kronor, Avanza Zero 1300 kronor, Länsförsäkringar USA Index. Och det är de 3 fonderna som jag har i min bolagsportfölj, därav de lite större summorna nu. Sen kommer vi ner till lite mindre summor. Vi har Aktiespararna Direktavkastning B, där jag har fyllt på lite grann eftersom att jag har ju en utdelningsportfölj då som jag har sålt aktier i. Sen har vi AMF, Aktiefond Småbolag. Vi har Avanza Småbolag Borg Skoglund. Och sen så har vi Swedbank Robur Ny Teknik och TIN Ny Teknik. Kollar vi på aktierna istället, där jag har fyllt på en hel del utav då likviderna som jag sålde av månaden innan. Då ser vi att den största posten ligger i Lundbergs faktiskt, där jag investerar lite mer både i bolagsportföljen och i min utdelningsportfölj. Och ja, jag ser väl kanske inte riktigt Lundberg som en utdelningsaktie så, men de har ju faktiskt höjt sin utdelning, vilket är väldigt trevligt. Utan det är en mer stabil bas som jag vill ha i portföljen. Härnäst efter det så kommer Evolution som jag faktiskt köpte en hel del mer utav på rapportdagen. Tyckte att de hade en bra rapport, såg att aktien reagerade ganska positivt och kände att här måste jag hänga på. För det kan gå snabbt uppåt, vilket det gjorde också. Sen har den ju kommit ner tillbaka lite efter det, men det var bra att jag handlade in mig lite där tror jag. Sen har vi Investor B som jag också tankade in lite mer pengar i av likviderna. Sen köpte jag också in mig lite mer i Avanza Bank som jag har legat ganska smalt i faktiskt. Jag har inte haft så mycket pengar där i. Och därefter så ligger Svedbergs faktiskt som jag bara har tagit en liten swing i efter rapporten. På mitt lilla swingkonto som jag har. Och det är inte ofta som jag pillar på det kontot. Utan det är någonting som jag bara leker lite med. Men det har ju visat sig vara bra efter det. Så det var mina aktier och fonder som jag investerade i under månaden. Och såklart så har jag inte sålt någonting den här månaden. Men däremot månaden innan så gjorde jag det. Och ja, jag vill jättegärna veta ifall du har köpt eller sålt någonting. Så skriv jättegärna det i en kommentar här nedanför. Och tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Ifall du gillade den så tryck gärna på tumme upp så ses vi i nästa video. Ha det gött, ciao!